Så ja, då välkomnar vi Lisa Lindén och Isabella Billgren upp på scen. Lisa Lindén är genusvetare, dramaturg. Hon är styrelseledamot i Doris Film. Och Isabella Billgren är spelutvecklare bland annat. Och hon har utvecklat spelet Alex och Alkemistens hemlighet. Och det är den som de ska tala om idag. Alex och Alkemistens hemlighet, spelutveckling enligt det feministiska Doris-manifestet. Står du här? Välkomna. Tack så mycket. Jätteroligt att vara här idag. Lisa heter jag, som sagt, jag är genusvetare, dramaturg. Med Doris, precis som Cecilia sa. Och Isabella Billgren med mig. Ja, hej. Isabella Billgren heter jag. Jag är utbildad speldesigner på Högskolan i Skövde. Och till vardags så jobbar jag som QA-tester på Tobii med eye-tracking i spel. Men på min fritid så gör jag spel tillsammans med Doris, Alex och Alkemistens hemlighet. Och Doris Film startade 1999 här i Göteborg. Och det var kvinnor inom filmbranschen som tröttnade på att filmbranschen var så pass ojämställd som den var då. I slutet av 90-talet så var över 90% av den finansierade filmen från SFI regisserade av män i Sverige. Och man träffades och analyserade film, tittade på film, pratade och ville göra någonting åt det här då. Och det är ganska kort tid i vår historiska, eller ur ett historiskt perspektiv, men det har hänt väldigt, väldigt mycket inom området kring genusnormer, jämställdhet, som ni vet. Det nämndes lite här innan också, precis. Så man ville göra skillnad, och vår första bild där, How to Doris, är att vi försöker sätta fokus på görandet. Film är ett hantverk, man behöver liksom få göra det, och också under ett paraply där man har möjlighet att misslyckas och få pröva och känna sig trygg på olika sätt. Så man skrev ett manifest 2003 som oss veteligen är filmhistoriens första författade manifest av kvinnor. Där man krävde då under en viss tid att ska vara kvinnor på beslutsfattande funktioner. Och tanken var i 2003 att det här skulle hålla på i 3 år och att man skulle göra 9 kortfilmer. Men vi håller ju fortfarande på, och det är 2018. Men vi gjorde 8 kortfilmer utifrån det manifestet. Sen reste vi runt i Västra Götalandsregionen och visade de här filmerna mycket för pedagoger. Jag kom in i arbetet, jag är inte filmarbetare, men jobbar med berättelser, vilka bilder vi visar och betydelse av dem. Och där träffade vi framförallt pedagoger, men vi träffade inte barnen direkt. Men redan när Doris startade så fanns ett syfte eller en tanke att vilka bilder vi visar för barn. Och där i slutändan av det här projektet som vi kommer att kalla Doris i skolan så föddes en idé om att göra ett dataspel för barn. Och rent krasst var det så att jag kom hem en dag och jag har barn, och ett av mina barn då spelade ett spel, ett svenskt spel som var väldigt passivt. Det riktade sig till tjejer och det var sponsrat av riktiga klädmärken. Och min dotter som då var 8-9 år spelade det här spelet, och syftet, det gick ut på att jag skulle kritisera olika kläder eller outfits. Och jag är gammal basketspelare, så jag blev så glad när jag såg att man kunde köpa en basketboll i spelet, men man kunde liksom inte använda den, utan man skulle bara ha den under armen så här. Och det gjorde för mig att jag gick tillbaka till Doris och sa, ska inte vi göra ett spel? Och det här var 2011, och spelet kommer lanseras i höst, så det tar ganska lång tid. Så en ganska spännande resa på olika sätt. Framförallt eftersom ingen av oss i Doris Film kunde någonting om spel överhuvudtaget. Och jag hade faktiskt aldrig spelat ett spel i hela mitt liv. Så kan det bli. Då kom vi i kontakt i alla fall till slut med Skövde högskola och Jenny Brusk, som ledde ansvarig för spelutvecklingen där. Och hon kunde på ett sätt få in vårt projekt i Skövdes, i högskolans arbete med att öka representationen bland deras elever. Så det blev lite en win-win-situation. Där träffade jag Isabella då, så småningom. Doris, ja, jag kommer komma tillbaka till det. Men vi jobbar här i Göteborg och nationellt och även internationellt på olika sätt då.
här vårt manifest som vi skrev. Och det är utifrån det här manifestet som vi hade som grund också för spelet. Yes. Då ska jag prata lite om spelet. Spelet heter Alex och alkemistens hemlighet. Det är ett så kallat peka-klicka-äventyrsspel. Och det är en genre som uppkom på 80-talet då datormusen var som populärast. Och i de här typen av spel så klickar man sig fram i världen för att lösa diverse gåtor och pussel. Och allting är drivet av en väldigt stark berättelse. Så det vi har gjort med det här spelet är att ta tillbaka den här klassiska genren till iPad och tablets. Och i och med en överenskommelse med Doris och Doris-manifestet så är spelet utvecklat för barn i åldrarna 9-12 år. Det kommer komma ut på både engelska och svenska. Och det är helt gratis och kommersiellt fritt. Något som är extremt unikt i dagens spelappar. Och sen är det också helt könsstereotypfritt. Det var den bilden där. För 6 år sedan så började vi utveckla det här spelet. Och det var min kompis Matilda Bjarnehed som skrev ihop en idé baserat på Doris-manifestet. Och idén grundades i hennes kärlek till naturvetenskap och historia. Och tillsammans så byggde hon och jag ihop en berättelse och en spelidé som grundade sig i nyckelorden nyfikenhet och historia. Och i det här spelet så ville vi inkludera historiska kvinnliga förebilder. Så vi letade runt lite grann, gjorde lite forskning. Och till slut så hittade vi en kvinna som hette Kleopatra. Och nej, det är inte drottningen av Egypten vi pratar om. Utan det sägs att det fanns en kvinna som kallades för Kleopatra. Troligtvis ett pseudonym. Och hon sägs vara den första alkemisten. Och vi älskade den här mystiska berättelsen om den här hemliga Kleopatra som var den första alkemisten. Så vi valde att använda det som grund till spelet. Och ni ser Kleopatra där till vänster. Spelet handlar om Alex, en ung tjej som åker tillbaka till sitt barndomshem för att hjälpa sin mamma. Och Alex är väldigt nyfiken av sig, så hon upptäcker ett hemligt rum. Och i det här hemliga rummet så hittar hon en urna. Och när hon öppnar urnan så möter hon Kleopatra, som har förvandlats till ett spöke. Och det är nu alltså upp till Alex och spelaren att hjälpa Cleo och slutföra hennes experiment och få henne fri från en förbannelse av odödlighet. Och i spelet så får man prova på kemiska experiment. Man får lösa logiska geometriska pussel och även faktaletning. Alla pussel är designade och inspirerade av äkta vetenskapsmänniskor som Cleo stötte på under sitt eviga liv. Dessa människor är Jabir ibn Hayyan, Sophie Brahe och Sir Isaac Newton. Och vi utvecklade det här spelet i ett team med enbart kvinnliga lead-roller. Och vi har jobbat enbart på vår fritid för att nå det här målet. Och vi har även fått hjälp av Doris att få kontakt med professionella kvinnor inom branschen som har agerat som våra mentorer under produktionen. Och det vi har kommit fram till är något som jag och alla i teamet är extremt stolt över att kalla vårt spel. Men tyvärr är utvecklingen snart slut. Men vi ser fram emot att släppa det här spelet och iaktta barn, hur de spelar spelet. Förhoppningsvis så kan tjejer och killar se Alex som en förebild. Eller varför inte bli inspirerad att våga bli den första inom någonting. Så som Kleopatra var den första alkemisten. Ja. Och Isabella nämnde innehållet här. Och det kan i dagens, vad ska man säga, tid vara viktigt att säga att Doris film har väldigt sällan, liksom, vi gjorde ett paraply både för våra filmer och för det här spelet. Och sen har det varit kreatörerna som har skapat innehållet. Precis som Isabella nämnde så var det Matilda som hade idén. Hennes tanke kring vad hon var intresserad av när hon var den här åldern.
Och det är ganska viktigt det här med både vad ska man säga, produktionsvillkoren runt omkring och så innehållet skilt. Även om vi har liksom haft samtal om det, givetvis. Och vi har tyckt att det varit extra spännande med det här innehållet. Doris filmer har visat sig över 45 länder. Den här bilden är inte riktigt uppdaterad. Jag tror att det är lite fler länder idag. Och det finns ett stort intresse världen över för det svenska jämställdhetsarbetet inom film och media och berättande. The Island startade Doris film 2014 och vår ambition är att fler länder ska starta och adoptera vårt manifest för att inom sin kontext skapa utifrån deras förutsättningar något liknande projekt. Vi har ett pågående arbete i Ryssland, i Kaliningrad, där vi åker tillbaka i höst som vi har med stöd av Svenska institutet. Och då är fokus på demokrati och kvinnors rättigheter men även på berättande, kultur, konst, alla de bitarna med fritt tänkande på olika sätt. Att vi ville ha det på engelska var för oss väldigt viktigt redan från början också eftersom vi rör oss mot en internationell miljö och att det ska kunna nå många barn på olika sätt. Då. En annan sak som vi gör i Doris, vi delar årligen ut ett genipris. 2009 gjorde vi det första gången och då var geni inte lika vanligt förekommande epitet kring människor överhuvudtaget och framförallt inte kring kvinnor. Idag används genibegreppet lite mer, helt enkelt. Och här är de filmer som vi har gjort tidigare på engelska då. Och det är kortfilmer. Ja, vi tänkte visa en trailer. För vi har gjort nu en kort minidokumentär om projektet och också en filmtrailer som riktar sig då till barn och unga i samband med lanseringen som sker i höst. Jag tänkte att ni skulle få se den. Och så kan vi se. Och den är också inspelad i Göteborg. Jaha, okej. Där, så. Jag ska gå tillbaka där bara. Teknik. Det är ditt. Hej, jag heter Alex. De flesta kallar mig Alex i alla fall. Detta är Redhaven Manor. Okej, kanske om jag drar ut böckerna i rätt ordning. Wow, det är på riktigt. Ett hemligt rum. Vad är det här för en plats egentligen? Mitt namn är Alex Eklopatra. Wow, den här måste vara värd en förmögenhet. Skynda dig nu, sätt igång. Det finns ingen tid att förlora. Det är den. Och jag hoppas att den jag var igår besökte en klass och testade bland 8-9-åringar. Och alla längtade till lanseringen, kan jag berätta, för det var roligt. Vi har haft kulturstrategiskt uppdrag ett par år från VG-regionen. Har också fått stöd från Kulturbryggan som vi är väldigt glada för just för att kunna göra det här spelet då icke-kommersiellt. Och vi samarbetar då med Skövde högskola och det nätverket som heter Donna som startade ungefär samtidigt som vi kom i kontakt med dem som handlade om att öka kvinnors representation bland studenterna. Det var det. Tack så jättemycket. Väldigt inspirerande. Du nämnde där att ni hade testat spelet nu i skola. Är det någonting som ni gör kontinuerligt också under själva spelutvecklingen? Nej, tyvärr. Det är främst enbart testat på mina brorsbarn. Och min mamma också. Men hon är inte så teknisk så det brukar ofta ge väldigt bra resultat i testningen. Ja, vi har haft lite, ska säga. Vi var på Lilla filmfestivalen förra året till exempel. Så vi har lite så, men inte kanske så mycket som vi hade önskat. Nej. Så. Vi har tid för övriga frågor om det är någon annan som vill ställa en fråga. Finns en mikrofon tillgänglig? Och du är på språng, Daniel, så att det är bra.
Har ni som arbetar just med de här frågorna sett en förändring i hur flickor, kvinnor representeras i spel? Eller har det blivit bättre eller har det blivit sämre? Både jag efter att vi har samarbetat med Skövde så har vi har fått liksom en synergieffekt är att jag har varit där. Det tycker jag är en bra synergieffekt. Men vi har liksom utvecklat samarbete så nu på fredag till exempel så Skövde har ju väldigt utåtriktad verksamhet. Mm. Alltså mot bransch och så. Och då bjuder de in externa människor som kan kommentera olika spelprojekt som studenterna är mitt i att utveckla. Där tycker jag mig se en liten skillnad på bara de åren från att vi var där första gången, men jag har lite för dålig koll. Vi pratade om det precis innan att spelbranschen är ju fortfarande väldigt, väldigt mansdominerad. Fast inte när det gäller själva gamerna, alltså de som spelar, utan mer vilka som gör spelen. Och där representationen har varit väldigt, väldigt ensidig av de få kvinnliga karaktärer som har funnits. Och du berättar ju ofta att du har varit nästan bara mansdominerade miljöer i team och så. Jag är ju van att jobba enbart med män. Och inte jobba så mycket med kvinnor. Men alltså, det jobbiga med spelbranschen är ju att det är väldigt fientligt mot kvinnor. Inte bara i själva branschen, men spelarna är väldigt fientliga mot kvinnliga spelutvecklare också. Och det märker man framförallt på Twitter, hur folk skriver hemska kommentarer till kvinnliga spelutvecklare. Och det är inte lätt. Och vara offentlig kvinnlig spelutvecklare. För det är många som går till attack. Så hittills inte mot mig i alla fall. Så. Det finns lite kvar att göra. Ja. Ja. Jättefint, tack så mycket. Tack. Jo, jag ska bara säga en sak. Vi finns kvar här lite i rasten. Vi har med oss spelet om någon vill prova eller prata med så hänger vi här ute. Tack så jättemycket. Tack så hemskt mycket. Tack. Vi ska också få en...